Mä en kyllä jaksa. Minä en jaksa. No minäpä kokeilen. Pitääkö mun kokeilla nostaa sitä? Kokeileeko mä nostaa sitä? Okei. Okei, mä kokeilen nostaa. Ouch, auto törmäsi minuun. Just att det där här, we take some that we don't need anyone. There's also Because we ate so late. Oi että, ihan liian painava sulle. Katsotaan. Hei, se on ihan liian painava sulle. Se on ihan liian painava sulle, hei. Ihan liian painava. Ai, ole varovainen. Apua. Ole varovainen. Apua. Otetaan Iineksestä kuva jo. Iines ajaa Mercedesellä. Brum. Mikä se ääntä auto pitää? Det är bromsen. Brem. Ouch. I'm a real tourist. Hon pratar mycket, men hon pratar sån här, hon kan få mammiska. Hon pratar så. Det är sån här mammaspråk. Bara mamma och pappa förstår. Ja. Där lät det. Det roliga ligger i att de här klippen alltid hamnar på YouTube. Så det kommer komma skitmycket folk som pratar engelska och de fattar ju inte alls vad jag säger. De ser bara att jag snackar om beatbox och att det är tillräckligt bra.